Herre, jag tackar dig för var och en som är här ikväll. Du lämnar ingen oberörd, Herre. Herre, jag deklarerar i tro, varje sjuk ska lämna frisk ikväll. Varje fången ska lämna fri ikväll. Varje sargad, sårad person ska lämna hel och fri ikväll. Jesus, du är Herren, vår läkare. Jehova Rafa. Herre, tack att du lägger dina sårmärkta händer på allesammans ikväll. Herre, tack att du fyller oss med glädje som inte världen kan ge ikväll. Herre, jag tackar dig för glädje i överflöd ikväll. Jag tackar dig för frihet ikväll, Herre. Herre, tack för sann frihet. Där vi kan vara och bli allt det du har kallat oss att vara. Herre, jag tackar dig för tro ikväll. Herre, tack att du deponerar din tro i våra hjärtan. Trons ande som kan erövra, inta varje löftesland du har lagt i våra hjärtan. Jag bara näpser och bryter all otro och all fruktan i Jesu namn. Jag bara tar auktoritet över otrons ande. Fruktans ande var bunden i Jesu namn. Herren låter dig få uppleva tro ikväll. Du ska bli löst från all fruktan, från all otro, från alla tvivel. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Herre, jag tackar dig. Jag tackar dig. Jag tackar dig. Jag minns när jag var i Vietnam. Jag har varit i Vietnam flera gånger och predikat. Och så kom vi till sista mötet. Och det var säkert 38-40 grader varmt. Och jag hade ingen lust att predika. Jag ville bara hem och dricka en kall cola, ta en kall dusch. Men så kommer Guds ande över mig så starkt. Guds ande. Den heliga ande. Och så säger Jesus. Det var som att Gud bara talade rakt in i mitt innersta. Jag hörde det så klart. Markus, du behöver inte lägga dina händerna på någon sjuk idag. Jag kommer göra det. Och när han sa jag kommer göra det. Jag hade gåshud över hela mig. Och jag predikade säkert 10-12 minuter. Det blir det inte ikväll, vill jag lova. Det blir inte 10 minuters predikan ikväll. Efter 12-13 minuter så kom det som en vind som har blåst rakt in i mötet. Och jag bara sa, nu lägger Jesus sina händer på dig. Och omedelbart, ögonblickligen, blev 38 personer botade. Reben blev helade, cancer lämnade. Ögon som var nästan blinda fick sin syn. Det var så många sjukdomar som blev botade. Det var 55 personer i möteslokalen. 38 vittnade om helande. Inte en människa alla händerna på dem. Jag har en tro ikväll att det kommer gå ett helande, en helande våg från det här mötet. I vår tid i Sverige vill Gud göra något nytt. Och det nya Herren vill göra är det gamla. Och det gamla Jesus alltid har gjort är helande, under och tecken och mirakler. Kan du säga amen? Det Sverige behöver är en ny uppenbarelse om den levande, uppståndne, mirakelgörande Jesus. Inte någon religiös Jesus som man tror kan svara på några böner på söndagarna. Nej, en Jesus som förmår göra allt. När som helst. Hela tiden. Amen. Halleluja. Jag har varit i bön sedan jag vaknade på morgonen. Och jag känner att jag har väl en 4-5 predikningar i mig just nu. 3 predikningar vet jag finns i mig för ikväll. Så jag bett Herren, du får leda. Jag har 10 sidor utkast. Ibland så läser jag rubriken och sen tar det bara av. Ibland följer jag utkasten ordagrant. Och jag blir imponerad själv, hur lyckades jag med det?
Hur som helst, Herren ska få göra sitt verk ikväll. Är du med på det? Jag är så tacksam till Gud att få leva i den här tiden. Vi lever i en spännande tid. Är ni med på det, vänner? Världen skakar och det är någonting underbart. För när världen skakar, då kommer Gud ännu starkare visa vem han är. Har du tänkt på det? Skakningar är någonting Gud tillåter. Så vi ska på nytt få se vem han är. Halleluja. All väckelse har börjat när världen har skakat. Det må vara ekonomiska krascher. Det må vara alkoholmissbruk som bara tar över ett samhälle. Det må vara depression. Men hör mig nu, vänner. När skakningar kommer behöver vi lyfta våra ögon och se vad har Herren i beredskap. Är ni med på noterna ikväll? Det står som titel i min... Det står titeln, jag läser titeln så har vi börjat i rätt ordning. Vi behöver en ny andeutgjutelse. Vad underbart, jag hörde någon som amen här på den här sidan. Fanns det någon här som säger amen till en ny andeutgjutelse? Vet ni vad, jag har varit i bön så länge för det här mötet. Och det är ju så att när vi inte predikar så mycket nu för tiden. Man får liksom, man får de här guldtillfällena på grund av den tid vi lever. Så känner jag att man får förbereda sig mer. Man får ta mer tid inför Herren. Så det du ska få smaka på ikväll, det är nygräddat i den himmelska ugnen. Jag tänkte säga pizzaugn, men mannaugn är mer bibliskt. Vet, Herren gav dagligt manna i Bibelns tid till Israels folk. Men det finns ett profetiskt, nygräddat manna för dig ikväll. Amen. Vi behöver öppna de andliga ögon och öron i denna tid vi lever i. Och det är för två anledningar. Det kommer bli ett väldigt härligt blandat budskap ikväll. Jag kommer röra mig både i evangelistens smörjelse, i den profetiska smörjelsen och den apostoliska deklaration och barnbrytarsmörjelsen. Så du som vill ha lite av allt möjligt, du får det ikväll. Jag har redan sett vad Herren vill göra, så ni får bara liksom tro på Herren ikväll. Slappna av. Du som inte andedöpt talar tungor, du ska bli andedöpt här ikväll. Och du som inte har profeterat på åratal, ikväll ska du bli förlossad i profetiska tjänsten. För Herren behöver förlösa en ny profetisk tid i vårt land. Är ni med mig? Jag bara, det kommer så mycket här nu. Herren vill låta alla här bli uppfyllda av den heliga ande. Så du och jag lever i tungotalet, lever i smörjelsen, är fyllda med olja i våra lampor. Och sen vill Herren resa upp ett profetiskt folk som hör vad anden säger och som kan urskilja vad är det som sker i vår värld. Varför behöver vi öppnade ögon och öron? Så att du och jag kan avslöja djävulens gärningar och djävulens lömska planer. Men också så du kan förstå vad Gud har planerat i en tid som denna. Så du och jag kan vara fokuserade på Herrens plan, Herrens kallelse i denna tiden. Och det är följande, att resa upp sin armé av brinnande vittnen över hela jordklotet. Som är med om den sista väckelsen, sista skörden innan slutet kommer. Kan du säga amen? Det var dåligt, nu tycker jag vi tar i. Jesus vill låta oss bli med i den sista väckelsen. Han vill att du ska vara med i den sista skörden. Halleluja! Vi behöver förstå vad fienden gör. Så vi kan avslöja hans gärningar. Sen behöver du och jag koppla på med den heliga ande. Så inte du blir rädd av vad fienden sysslar med. Bli bedragen av vad fienden gör. Eller som strutsen gör, sticker ner huvudet i sanden.
Utan att du och jag blir som Herrens örnar som lyfter på vingarna, breder ut vingarna och låter Herrens ande lyfta dig till nya höjder så du kan skåda landet Herren har förberett för dig och mig. Vi behöver ett profetiskt folk i det här landet som kan urskilja vad anden säger. Som kan avslöja vad som är sant och falskt. Som kan avslöja vad som är ifrån Gud och vad som är ifrån Satan. Det räcker inte med en profet eller två. Vi behöver ett folk i det här landet som hör vad anden säger. I kölvattnet av coronaepidemin. Jag talar inte om coronaviruset. Det är nog pratat om det viruset. Nu ska vi inte fokusera på några virus här ikväll. Men i kölvattnet av den här epidemin så är det mycket som pågår i det osynliga. Och du som är profetisk, pröva vad jag säger nu. Pröva mig, pröva det du hör ikväll. Det som sker nu är Satans plan att avancera och mobilisera för antikrist och den falska profeten. Den kommande världsregeringen har nu avancerat flera steg. FN går i spetsen. Den kommande världsreligionen avancerar nu flera steg. Där går påven i spetsen. Läs Uppenbarelseboken 13, står det om det här. Tredje världskriget, där tredjedelen av världens befolkning kommer att dö, som det står i Uppenbarelseboken 9, har nu kommit närmare och närmare sin fullbordan. Kina, Ryssland, Nordkorea är tre antikristliga makter du och jag måste hålla ögonen på och bedja för. Globala valutan och vilddjurets märke som Uppenbarelseboken 13 talar om har nu tagit flera steg framåt för ett fullbordande genom Bill Gates som går i spetsen för en ny global vaccinering som många ser och tror kan vara ett förstadie för ett kommande vilddjursmärke. Jag säger det ännu en gång. Pröva det här nu, vänner. Men vi behöver vakna och se vad sker i kölvattnet av coronaepidemin. Vad är det som sker nu, mina vänner? Jo, det är en osynlig operation av mörkrets krafter som kommer kulminera i den största förföljelsen, största förförelsen och villfarelsen ledd av antikrist, men också den största väckelsen och skörden ledd av den heliga ande som världen någonsin har skådat. Andra Thessalonikerbrevet kapitel 2, och jag läser hela kapitlet ikväll så du inte ser som många predikanter gör, rycker bibelverser ur sammanhanget. Ajabaja predikanter. Jag har läst teologi i många år. Jag har läst på 5 bibelskolor. Jag har läst alla böcker om predikokonst som det finns att läsa nästan. Och alla säger samma sak. Du får inte rycka bibelverser ur sammanhanget. Ajabaja. Så nu gör vi inte det. Nu läser vi hela kapitlet. Är ni med mig? Ta din bibel. Andra Thessalonikerbrevet kapitel 2. Och sen ska vi gå in i Joel, profeten Joel. Och sen blir det apostlagärningarna. Halleluja! Vilken kost vi får ikväll. Alltså en riktig andlig husmanskost. Man måste vara inne i apostlagärningarna någon gång i mötet, känner jag. Amen. Det kommer. Andra test 2. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst. Det är det som är närmare nu än någonsin. Förstår ni det? Och hur vi ska samlas hos honom, ber vi bröder och systrar, säger jag. Paulus han missade den biten, men vi lägger till systrar. Plötsligt inte tappa fattningen, låt er inte skrämmas. Hör vad Bibeln säger. Låt er inte skrämmas av någon ande, eller något ord eller brev som påstås komma från oss. Och som säger att Herrens dag är här. Låt ingen bedra er på något sätt. Jag vill bara stanna. Vi måste vakna, vänner. Det är så mycket.
mycket makter och krafter som verkar nu, som vill bedra, vilseleda. Först måste avfallet komma och laglöshetens människa, det vill säga antikrist, träda fram. Fördärvets son, motståndaren som förhäver sig över allt som kallar sig Gud eller heligt, så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Minns ni inte att jag sa det i detta medan jag ännu var hos er? Och ni vet vad som det är som nu håller honom tillbaka, så att han kan träda fram först när hans tid kommer. Finns en tid även för honom. Alltså allt är förutbestämt. Laglöshetens hemlighet är ju redan verksam. Nu måste bara han som håller tillbaka röjas ur vägen. Vers 8. Sedan ska den laglösa träda fram. Och nu älskar jag det här. Han som Herren Jesus ska döda med sin muns ande. Och förgöra med glansen vid sin ankomst. Oavsett vad Satan har för planer. Jesus Kristus är herrarnas herre, konungarnas konung. Är ni med på det, vänner? Vi måste förstå vem Jesus är. Han har all makten. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan som kommer med stor kraft och med lögnens tecken och under. Med ondskans alla konster, hör vad Bibeln säger, bedrar han dem som går förlorade, eftersom de inte tog emot kärleken till sanningen, så att de kunde bli frälsta. Ni som hör mig nu, vi behöver ta emot frälsningen som bara finns hos Jesus Kristus, Guds dyrbara enfödde son. Inget är viktigare än en sak denna tid. Se till att du har det rätt ställt med Jesus i ditt hjärta. Se till att du har bekänt Jesus som din Herre och frälsare. Du går inte lägga dig ikväll, min vän, innan du har sagt ja till Jesus. Jesus och bara Jesus kan ge din själ evig frälsning, syndernas förlåtelse. Så läser vi vidare. Därför sänder Gud villfarelsens makt över dem, så att de tror på lögnen och blir dömda. Alla dem som inte har trott på sanningen utan njutit av orättfärdigheten. Och nu kommer Paulus uppmaning, förmaning, uppmuntran för oss i denna tiden. Men vi måste alltid tacka Gud för er bröder, Herrens älskare. Eftersom Gud från begynnelsen har utvalt er till frälsning genom att ni helgas av anden och tro på sanningen. Till detta har Gud kallat er genom vårt evangelium. För att ni ska vinna vår Herre Jesu Kristi härlighet. Stå därför fasta. Håll er till den undervisning ni har fått. Muntligt eller genom brev. Och må vår Herre Jesu Kristi själv och Gud vår far som har älskat oss och gett oss evig tröst och gott hopp i sin nåd, uppmuntra era hjärtan och styrka er till allt gott i gärning och i ord. Vad är det Paulus säger till oss? Ta emot frälsningen i Jesus Kristus. Helgas genom den helige ande. Halleluja! Vad vill Herren med våra liv? Att du och jag ska ha frälsningen klar. Men också leva i helgelse. Att du ska leva i ständig process där du och jag blir Kristus lika. Amen. Vi behöver tro på sanningen från Guds ord och stå fasta. Stå fasta. Jag spelar amerikansk fotboll. Det kan du inte tro om mig, så smal och vältränad jag ser ut att vara nu. Då var jag ganska stor och muskulös. Men amerikansk fotboll, det handlar mycket om att stå fasta. Eller ishockey för den delen. Du måste ha ett stabilt fäste. Andligt sett, mina vänner, måste vi vara rotade i Guds ord i den här tiden. Så vi står fasta. För det blåser nu. Kommer blåsa mer. Ta emot tröst och hopp. Ta emot uppmuntran i hjärtat. Ta emot styrka att göra Jesu gärningar. Jesus vill att du och jag ska leva med hopp, med tröst, med uppmuntran. Och stå fasta
i en tid som denna. Och jag vill bara leda dig en enkel frälsningsbön innan vi går vidare här ikväll. Kanske en person, kanske två personer, kanske 10 personer ikväll som inte har det rätt ställt med Jesus. Du kanske inte vet att du är på väg till himlen. Du kanske inte vet om du är frälst ikväll. Då vill jag bara att vi säger den här enkla bönen tillsammans. Bara slut dina ögon. Och du som tittar nu på TV, bara slut dina ögon. Och så bara säger du den här enkla bönen efter mig. Om du vill veta att du är på väg till himlen. Kan vi inte bara säga den här enkla bönen? Käre Jesus. Tack för korset där du dog för mig. Jesus, jag säger ja till dig. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Förlåt min synd. Tvätta mig ren, Jesus. Med ditt dyra blod. Jag tar emot frälsningens gåva. Tack att du föder mig på nytt. Tack att jag får bli ett Guds barn. Jag tror på dig, Jesus. Jag tillhör dig, Jesus. Och jag vill följa dig, Jesus. Du är nu min Herre och min frälsare. Vänner, det här är den viktigaste bönen vi kan bedja. Och jag vill säga till dig som är osäker på din frälsning. Se till att du bekänner Jesus som din Herre. Det räcker inte med att bara säga Gud, jag tror på dig. Vet ni att demonerna tror på Gud också? Demonerna tror på Jesus. De har väldigt respekt för Jesus. Du behöver bekänna Jesus som Herre. Omvända dig från din synd. Du vet, demonerna, de känner till Jesus mer än de flesta kristna gör. Satan tror på Jesus. Men han erkänner inte honom som Herre. Det är det som är skillnaden. Så du som kanske är namnkristen, har varit namnkristen, det räcker inte. Du behöver bli frälst och bekänna Jesus som Herre. Amen. Vänner, nu vill jag gå vidare här, för jag bara känner att vi behöver få öppnade ögon av två saker ikväll. Satans plan och Guds plan. Vad är Satans plan? Det är att världen ska gå under. Det är att världen ska vara under villfarelsens ande. Så han kan dra så många som möjligt med sig till helvetet. Djävulen har en enda agenda för dig och mig. Han ska stjäla, slakta och förgöra så mycket han kan. Och ta det till helvetets eld. Jag var 21 år gammal, gick på bibelskola i England. När Guds ande visade mig helvetets eld. Precis som Bibeln talar om. Och du som inte tror på helvetet, kan jag säga dig. Helvetet är lika verkligt som den här jorden. Och som himlen är verkligt. Jag fick under 2 timmar höra skriken, ropet från människor förlorade helvetet. Under de minuterna när Herren visade mig helvetets brinnande eld. Det var som mitt hjärta krossades, gick sönder av den smärta, av den oerhörda börda jag kände för alla miljoner som ropade hjälp, hjälp, hjälp. Det var för sent. Jag grät. Och när jag hade vaknat så var pölen av tårar. Den var säkert nästan stort som det här bordet. Jag hade gråtit i 2 timmar. Jag var med Reina Bonke lite senare på en älskonferens och kampanj i Nigeria. Reina Bonke, som ni känner till, som gick hem till Herren för någon tid sedan. Och då fick jag träffa den kände afrikanska pastorn Daniel Ekochoko. Som hela världens kristenhet läste om, skrev om. Och det var närmare 18 år sedan, jag gissade bara, 19 år sedan. Daniel Ekochoko var en pastor. Som hade grälat med sin fru. Och vägrat att förlåta sin fru. Han tog bilen i oförlåtelse. Åker iväg från sin hustru. Kör rakt ut från vägen. Rakt in i ett träd. Och dör.
och vaknar upp i helvetet. 3 dagar är han i helvetet. Hans fru, en riktig Guds kvinna, hade en sån tro på Gud. Hon citerar Hebreerbrevet 11:25 där det står att de kvinnorna fick tillbaka sina döda. Och hade Bonke ett invigningsmöte i en afrikansk kyrka. Närmare 10 000 afrikaner. Och då kommer hon från självaste likhuset med liksom likbilen, bårbilen. Och säger till de här gubbarna, han ska in på mötet. Men han är död. Ja, men precis därför. Så de bär ner den här döde Daniel i källarvåningen. Där 2 pastorer tog emot honom. Och han ligger på en dödsbädd. En säng, ett bord. När Bonke predikar på övervåningen. Och vad händer? Under predikan eller när han ber, jag vet inte. Ingen lägger händerna på han. Så börjar Guds ande väcka han till liv. Han rör på kroppen och öppnar ögonen och sätter sig upp. Och vaknar till i chock. Vad är jag? Vad är jag? Och där, mina vänner, får frugan bönesvar. Och den här Daniel Ekotjoko berättade för mig. Jag har träffat honom. Jag har hört och läst allt. Jag har träffat honom. Jag har pratat med honom. Jag var tillsammans med han en hel vecka. Hade morgonbön, andakt varje dag med han och Reina Bonke. Då frågade jag honom. Vad hände? Då sa han som det var. Jag hade inte förlåtit min fru. Jag dog med oförlåtelse. Och Jesus är tydlig. Om inte ni förlåter människor deras synder, så kommer inte min himmelske fader förlåta er. Han sa själv, jag såg många kristna som var kristna på jorden i helvetet. Hör mig nu! Det handlar inte om vilken kyrka du tillhör, eller om du är döpt i vatten, eller om du har trott på Jesus en dag när du var liten pojke eller flicka. Har du det rätt ställt med Jesus? Det är det handlar om. Är du fri och förlåten? Har du det rätt ställt här? Satan går runt som ett rytande lejon för att stjäla, slakta och förgöra varje människa på jorden. Gå aldrig, lägg dig en kväll innan du vet, jag har frid med Gud i mitt hjärta. Gör upp med din synd. Har du förlåtelse? Förlåt alla dina vänner, ovänner, släktingar, grannar, frugan i alla synd, i allra särskilt frugan. Se till att alla människor är förlåtna. Och vad är Guds plan? Gud har planerat för den här tiden en sista skördetid, en sista väckelsevåg. En sista andeutgjutelse som reser upp Guds församling i full kraft och härlighet. Kan du säga amen? Vi ska inte halta in i himlen. Det är för mycket haltande kristna. Hallå! Vi behöver på med fulla vapenrustningen. Vi behöver komma igång i riktig andlig krigföring. Vi behöver komma igång med ande, med demonbefrielser och helande överallt. Och vittna och predika och missionera och se Herrens mirakler i det här landet. Gud vill inte ha en religiös haltande församling. Han vill ha en helig andefylld, brinnande församling som gör vad Jesus vill vi ska göra. Inte kivas och bråkas och kasta paj på varandra. Sluta upp med allt det där tramset. Vi ska inte kasta sand på varandra. Vi är i samma familj, samma båt, samma kropp. Kom igen, låt oss förstå vad Guds plan är. Det är att resa upp sin församling som Hesekiel talar om, där de döda benen reser på sig och Herrens ande kommer över de här döda benen och blir, vad då för något, en Herrens armé. Svenska Bibeln översätter det där lite fel. Jag är ju lite halvteolog, om jag får vara så ärlig. Läser du grekiska, hebreiskan i Gamla Testamentet,
Läser du hebreiska orden och även engelska biblarna och andra språk, så ser du vad det egentligen står. Herrens armé. Inte vad det står på svenskan. En armé. Herren vill resa upp sin armé i den här tiden. Ska vi läsa Apostlagärningarna kapitel 1. Och nu har vi Jesus sista ord innan slut, innan han lämnar lärjungarna. I Apostlagärningarna 1, vers 5-11. Och jag vill läsa 5-11 återigen för att inte ta bibelvers ur sammanhanget. Då står det i vers 5, Apostlagärningarna 1. Lämna inte Jerusalem, utan vänta på vad Fadern har utlovat. Det ni har hört av mig. Till Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande. När det nu var samlade frågar de här honom: Herre, är tiden nu inne för dig att återupprätta riket åt Israel? Han svarade dem: det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som Fadern har i sin makt fastställt. Du och jag ska inte veta varje stund och timme eller årtal. Det är svårt att höra i Sverige. Vi vill veta allt, kunna allt. Herren säger, det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder Fadern i sin makt har fastställt. Men när den helige ande kommer över er, då ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Vad är det Herrens ande vill göra, tror ni? Inte vi ska gå in i grottor och studera varje tidstecken och förstå allting. Det ska vi inte. Vi ska kunna läsa och känna igen tecknena. Absolut. Men vi ska bli fyllda med den heliga ande och bli Herrens vittnen. Bli Herrens armé. Bli Herrens församling. Ibland blir vi kristna som astronomer, astrologer. Vi ska studera varenda liten stjärna på himlen. Hör ni mig? Och så glömmer vi bort uppdraget. Vi ska inte bli astrologer eller astronomer i Herren. Vi ska bli Herrens armé som vittnar, predikar Herrens ord. Jag har en dröm sen Herren gav mig visionen, en syn av min bok jag skrev 2008-2009. Sista värvet av missionsbefallningen. Har ni inte läst den boken, skriv till mig så ska jag ge dig den boken. Herren gav mig en syn 2008-2009 i Afrika. Hur Herren i sista tiden reser upp ett brinnande folk i varje land. Som predikar evangelium och apostlagärningarna skrivs nya kapitel i varje land innan slutet kommer. Vad står det i Matteus 24:14? Detta evangelium om riket ska predikas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma. Jag lever med både tron, hoppet och övertygelsen. Jesus kommer inte än, för hela världen har ännu inte hört evangelium. Och Guds församling haltar. Gud vill resa upp oss och bli en Herrens armé. Smorda, fyllda, tända, brinnande, halleluja. Som rytande lejon. Amen. Amen. Vi behöver bli lite mera afrikaner i våra... Ja, vi behöver bli lite mera... Wow! Halleluja! Amen. Jag bodde med afrikaner när jag gick på bibelskola i London. Det var tredje bibelskolan jag gick. 2000-2001. Afrikanerna bad och fastade. Halleluja! Det förvandlade Marcus Blom. Jag blev ju som jag blev. Men jag tackar Herren för det. Och du ska inte bli någon kopia. Du ska bli Herrens original. Och Gud gör Sveriges kristna till en underbar, härlig Guds armé i den här tiden. Amen.
Tänk vad Gud kan göra om 10 000. Eller varför inte 20 000? Jag var ju matematiker när jag var yngre. Skulle bli civilingenjör. Fanns inget annat på kartan. Om vi har 20 000 brinnande. Vi tar 10 000 kvinnor och 10 000 män. Kan ni ana vad Gud kan göra? Väldigt mycket. Kan vi liksom fantisera lite ikväll? Tänk om Herrens ande reser upp 10 000 brinnande, andefyllda, smorda kvinnor som predikar, botar sjuka, profeterar, kastar ut onda andar, talar i tungor. Och så har vi 10 000 män. De ska inte vara sämre, eller hur Lars? Vi ska vara brinnande, eller hur Leif? Män som brinner. Som går före. Som visar familjen vägen. Halleluja. Då kan Gud skaka Sverige. Så jag utmanar mig själv ikväll. Jag utmanar dig ikväll. Du ska bli full av den helige ande. Du ska bli brinnande. Smord av Guds ande. Det är Guds plan för vår tid, mina vänner. Jag gillar inte att prata om varken coronavirus eller antikrist eller allt det här världsreligionen som påven sysslar med. Det är trams egentligen. Det är villfarelse. Det är fiendens verk. Det du ska fokusera på. Bli full av den helige ande. Bli smord av den helige ande. Bli brinnande för Jesus. Amen. Kom igen nu, vänner. Vi behöver koppla på himmelens programpunkt. Den helige ande. Jag har hört Guds ande tala säkert 2-3 år. Gud vill förlösa en ny andedopsväckelse. Jag var 20 år gammal när jag blev andedöpt. Torbjörn, vad var du? 18, 15, 17, 20. Du var gammal. Hur gammal var du, Torbjörn? 40 år. Det är inte gammalt. Du kan vara 40 år. Är det någon gamling som blev andedöpt på senare dag? Finns det någon som blir döpt efter andedöpt efter 50 år här? De flesta kanske är 40 år yngre. Jag har bett för en 80-årig tant. Får man säga så? En dam. Hon var 80 år uppe i Stockholmstrakten. Och hon hade inte blivit andedöpt. Och hon hade längtat i hela livet. Jag minns det som det var igår. Vi hade möte, jag och Hanna. Om det var i Märsta, Uppsala-trakten. Och så skulle vi be för henne. Och jag undrade ju, vad vill hon att jag ska be för? Jag tänkte ju, ja men det är väl någon sjukdom, det brukar det ju vara. Värk i knäna kanske. Då säger hon med tårar i ögonen, jag vill bli andedöpt. Jag vill tala i tungor. Och jag kände ju bara, wow, vilket hjärta, vilken längtan. Och jag bad för kvinnan, 80 år, 78, 80 år. Och när jag bad för henne så bara känner jag hur kraften går in i kvinnan. Och vad är det jag hör? Nya tungor. Åh, det är så vackert. Det är så ljuvlig musik. Halleluja. Hon blev andedöpt. Och du skulle sett hennes ansikte. Hon sken som en sol. Hela mötet, hela res, allt var värt bara för hennes skull. Du får vara 80 år ikväll, eller 20, eller 15, eller 41 som predikanten är. Det spelar ingen roll. Hör mina vänner, vad är det Gud vill i vår tid? Ni ska få kraft när den helige ande kommer över er. Men så går vi till vers 14 och 15. Alla dessa, alltså de lärjungarna som hörde Jesu löfte, höll ut endräktigt i bön. Tillsammans med några kvinnor, Jesu mor, Maria och hans bröder. En av dessa dagarna reste sig Petrus bland bröderna. Omkring 120 personer var då samlade. 10 dagar går det från att Jesus lämnar dem. Änglarna hämtade Jesus. 10 dagar går till pingstdagen kommer. Vad gör lärjungarna innan pingsten? Höll ut indräktigt i bön. Vet ni mina vänner, jag var desperat i månader innan jag blev andedöpt.
Det är bra om du får vara hungrig och törstig ett tag, för det är då Guds kraft kan manifesteras i ditt liv. Jag var så hungrig och desperat. Jag hade längtat efter andedopet i flera månader. Jag till och med fastade och bad. Och när baptistpastorn i Sävsjö, han var den enda jag visste i Sävsjö på den tiden som var andefylld och talade det här tungotalet. Och då sa jag till honom, jag knackade på, eller jag ringde på hans dörr, jag lämnar inte dig förrän du ber för mig. Och han såg min hunger. Och när jag satte mig i hans soffa, jag sa till honom så här, du behöver inte undervisa, jag vill bara ha förbön. Du behöver inte predik, bara be för mig. Är ni med mig? Jag var hungrig. Och när han bad för mig, det var som att en himmelsk blixt slog ner i Marcus Blom. Hela min kropp började vibrera av Guds kraft. Alltså hela jag skakade. Och när jag känner Guds smörjelse så skakar jag fortfarande. För Guds ande kan man känna. Smörjelsen, elden, kan du uppleva. Och när den helige ande kom över mig för 21 år sedan, så blev jag inte bara andedöpt och det kom tungotal. Jag började gråta av Guds närvaro. Jag började skaka och elden började brinna inom mig. Och när jag började tala nya tungor, det var som att jag blev en förvandlad Markus. Blyghet försvann, rädsla försvann, otron försvann, tvivel försvann, orenhet och allt det där tramset och snusket. Allt, jag blev löst från sådana saker. Och vet du vad som hände sen? Sen ville jag bli evangelist och missionär. Jag fattade ju inte vad det handlade om. Men dagen efter i skolan så ville jag vittna och predika. Jag gick till religionsläraren. Naturvetenskapliga programmet, alltså de här ambitiösa nördarna på Vetlanda gymnasiet, Nyhjulsgymnasiet. Då gick jag till läraren och sa, det är här i stan, halleluja, Gud välsigna Vetlanda. Då sa jag här till läraren, jag vill ha ett eget grupparbete. Och då frågade läraren, men vad ska det handla om? Att Jesus gör under idag. Jag fick det. Jag visade film om Benny Hinn och så vittnade jag om mitt liv. Och så predikade jag en halvtimme om Jesus för 30 naturvetare. Kan du säga amen? Halleluja! Vad hände? Det brann i mig, det brann i bena, det brann i hjärtat. Och det brinner ikväll. Sen blev jag en evangelist och missionär. Och nu har vi predikat för miljontals människor, Hanna och jag. Och jag vill aldrig sluta. Hör ni det? Jag vill aldrig sluta. Den dagen Jesus hämtar mig, då vill jag vara i någon djungel någonstans och predika. Eller någon busch. Jag hade en god vän som brann för arabvärlden. Då sa han, vi möts i Mekka. Du tar Asien, jag tar Afrika. Så möts vi. Vi möts i arabvärldens mitt. Så har vi liksom gjort klart uppdraget. Självklart var det ett skoj. Men lyssna mina vänner. Jag har varit eld och lågor för Herren i 21 år. Och jag tänker inte planera och tappa elden. Jag har en enda önskan ikväll. Att några ska bli drabbade med elden här i Vetlanda. För det Herren behöver är inga besserwissers som kan allt, vet allt, förstår varenda tecken i himlen. Nej, det har Gud tillräckligt många av. Vi behöver fler brinnande evangelister. Du må vara 70, 80, 90 år gammal, men Gud behöver fler brinnande vittnen. Kan du säga amen? Herren söker ett folk som brinner. Amen, amen. Eld från himlen. Eld från himlen. Och när jag var med Reina Bonke. Oj, oj, oj. Jag minns den idag. 2001 i november. Vad gjorde du då? 19 år sedan nästan. Min första missionsresa. Så bar den för andedopet. Det var en finsk pastor och jag. Han var lika gammal som jag. Ung finsk pastor. Han sa till mig, Markus, ska vi inte gå ut bland folket och se vad som händer när Bonke ber för anden? Och jag, ja men absolut, så vi smet ut. Vi bara kastade oss ut i folkhavet när Bonke skulle be för andedopet.
Det var något helt makalöst. Många var andedöpta innan, men om vi säger att hälften, mer än hälften, blev andedöpta där. Det vet bara Herren. Men det var som ett dån. Jag såg barn, jag såg gamlingar, kvinnor, män. De bara grät och de tillbar Gud. Och det var inte bara 5 minuter, utan det pågick säkert i en halvtimme. Tungotalet. Och det var så hög decibel. Alltså det var högt. Men jag bara njöt. De bara talade tungor och prisade Gud i tungor. Och det var ingen människas verk. Det är detta jag vill åt, mina vänner. Sverige behöver en ny andutgjutelse som inte människor ska styra. Gud behöver befria vårt land från mänsklig kontroll. Religiös kontroll binder Guds ande i Sverige. Jag såg, det var ingen människa som styrde. De försökte lovsjunga, men det var ingen som hörde lovsångarna. De bara stod där. Det var bara ett kokande hav. 1 miljon människor som blev fyllda av den heliga ande. Och jag upplevde som det kom våg efter våg efter våg efter våg av Guds ande. Jag bodde i ett gammalt hotell. Det är inget hotell, du vet, 3 stjärnor, 5 stjärnor. Glöm sådana hotell. Det var liksom ödlor på väggarna. Duschen jag hade, det droppade rostvatten. Och sängen, och vi ska inte tala om lakanen, för det var inte så fräscht. Jag var den lyckligaste mannen på jorden. Jag var nykär i Hanna, hon var hemma i Sverige. Och där låg jag varje natt och bara tackade Jesus att jag fick se och uppleva det här. Och då föddes en dröm. Och om Gud uppfyller den här drömmen, det vet inte jag. Men vet du vad som planterades i mitt hjärta? Att en dag få se detta i Sverige. Att anden får falla i Sverige. Om det är från Gud eller om det bara var min mänskliga önskan, jag vet inte. Men jag har längtat i 21 år att Sverige skulle få uppleva andutgjutelse. Min mormor Viola, hon dog för några år sedan. Hon är i himlen, 96 år. Men hon levde i elden i hela sitt vuxna liv. Hon berättade om pingstväckelsen som var i Sverige på 20-talet, 30-talet, 40-talet. Vi har aldrig fått se det här, vänner. Jag och Hanna har aldrig fått se det i Sverige. Men jag längtar efter det. Det är därför vi har älskonferenser. Det är därför vi gör det vi gör. Vi vill se andens utgjutande på nytt i Sverige. För det är det enda som kan lösa vårt problem. Människor lider i Sverige. Kristna lider. För de får aldrig höra elden, smörjelsen och kraften som sätter dem fria. Sverige behöver inte fler predikningar. Vi behöver Guds möten. Vi behöver bli drabbade med Herrens ande. Sverige behöver inte fler tjocka huvuden av duktiga teologer. Vi behöver fler brinnande gudsmän och kvinnor. Sverige behöver inte mer duktiga bibellärare. Vi behöver fler brinnande bibellärare. Vi behöver inte fler evangelister som är så häftiga och coola och inspiratörer. Nej, mer brinnande evangelister med nöd. Vi behöver profeter i Sverige som brinner med Guds eld. Vi behöver apostlar i Sverige som brinner med elden och som har trons ande. Som kan göra det Herren manar dem att göra. Vi behöver herdar, pastorer som verkligen har elden i sina hjärtan. Som brinner för varje själ. Har nöd för varje får. Allt är ett verk av den helige ande. Jag känner Guds sorg över vårt land i denna stund.
Sverige, kom tillbaka till Jesus. Låt den helige Ande få fylla dig på nytt. Jag vädjar till alla som hör mitt budskap. Börja göra ditt hjärta till ett altare just nu. Vi ska be tillsammans om en liten stund. Vi ska bedja ikväll att anden får fylla dig. Och jag kommer inte hoppa på någon ikväll. Men om du öppnar ditt hjärta kommer den helige ande hoppa på dig. För den helige ande är vad vi behöver i Sverige. Hör mina vänner, den helige ande är lösningen. Vad var lösningen för apostlarna? Vad var lösningen för apostlarna? Anden skulle komma över dem och ge dem kraft. Har ni läst apostlagärningarna? Det var lidande, det var förföljelse, det var fängelse. De skingrades och blev förtryckta. Men den helige andes kraft var över dem. Och de botade sjuka. De onda andar får ut. Tusentals blev frälsta. I himlen ska jag se Petrus predikan på pingstdagen. Det är en av mina första saker jag vill se i himlen. Låt mig se pingstdagen. Någon kanske säger, jag vill se när Mose delar Röda havet. Det var inte Mose, det var ju Gud, men Mose var ju där. Men Petrus står där och predikar. Ny andedöpt. Kom igen nu. Det måste ju vara helt underbart. Han hade varit med Jesus. Men nu brann det Petrus. Åh, jag blir helt salig nu. Kan inte fantisera lite ikväll? När Petrus predikar på pingstdagen. Han ropar ut så hela staden hör. Deras hjärtan fick syndanöd som Leif bad här i början. Och Gud säger till dig Leif, ni ska få se det ni ber om. Ge inte upp Leif. Ge inte upp Vetlanda. Herrens ande är här. Syndanöd, det är det vi behöver. Det var det på pingstdagen. Deras hjärtan blev stungna, gripna. Och de ropade till Petrus, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Alltså vilket öppet mål. Tro på Herren Jesus. Ska ni få syndernas förlåtelse. Och ska ni få den helige ande som gåva. Halleluja. Och det ska låta döpas i Herren Jesu namn. Och så kommer vi till Apostlagärningarna kapitel 2. Och det här är, om några dagar vänner har vi pingstdagen. Får jag tjuvstarta lite ikväll? Får jag det? Jag gör det ändå. Jag ber inte om tillåtelse så ofta, men ibland gör jag det. Men oftast gör jag det ändå. Herrens ande måste få leda. Hör mig nu vänner. Jag känner så mycket profetiskt i mig just nu. Herrens ande vill göra dig profetisk. Glöm det här med tjänstegåvor. Är jag profet, evangelist? Glöm det. Tänk inte så. Herren vill smörja dig ikväll. Han vill öppna dina andliga öron och ögon. Så du kan börja höra andens röst. Börja se vad Gud gör. Börja se Guds ord med nya ögon. Han vill göra dig profetisk. Han vill ge dig nådegåvor, andens gåvor. Så du kan bli ett riktigt hot mot fienden. Jag har varit i bönemöten där profetierna avbyter varandra. Det är något helt ljuvligt. Där man nästan får koordinera de som vill profetera. Nu kan du vänta lite. Nu varsågod och be. Och det är bara bubbla på. Är ni med mig? Det är något ljuvligt. Och har du profetisk ande, du ska få profetera här ikväll. Du ska inte sitta där och hålla igen. Det är slut med att hålla igen. Jag tror vi kan släppa lös. Amen! Apostlagärningarna 2. När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld. Kan du se det här framför dig? Tungor som av eld visade sig för dem. Och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och det uppfylldes alla av den helige ande.
och började tala med främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Jag kommer inte undervisa om andedopet mycket ikväll, men du som undrar, så finns det tre olika tungotal. Det här tungotalet är en kombination, det finns olika bibelöversättningar, men det är både tungotal som uppbygger dig, så alla kan be när de vill, men det är också profetiska bön. De får alltså andra språk här, så de talar på alla möjliga språk och förkunnar Herrens gärningar för folket i Jerusalem. Anden kan ge dig andra språk. Jag har vänner som har fått vietnamesiska, franska, albanska av den helige ande. Och så finns det tungotalet som är andens gåva, andens nådegåva. Där du får alltså ett annat tungotal, ett profetiskt tungotal som kommer ihop med uttydningen. Det är spännande. Tungotalet eller tungotalen, det är rik värld. Man kan sjunga i anden, be anden. Sen kan man få andra tungotal och uttydning på tungotal. Och så kan du få andra språk. Låt tungotalet bubbla över i ditt hjärta. Låt tungotalet bubbla ikväll. Herre, jag ber att du låter alla bli fyllda ikväll av den helige ande, så vi får tala nya tungor på nytt. Halleluja. Shakaralabarala zoborolo borelezea. Och när Petrus ställer sig upp och predikar, så citerar han i Joels bok, Apostelgärningarna 2, 16 och framåt. Det är detta som är sagt genom profeten Joel. Det ska ske de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Halleluja. Jag säger dig, ikväll ska du profetera. Ikväll ska du få profetera. Ikväll ska du få profetera. Era unga män ser syner. Era unga män ser syner. Gamla män har drömmar. Jag tror på en ny tid av andliga syner och visioner och drömmar. Det är inte bara häxdoktorer och kultad djävulstyrkare som ska ha den andliga dimensionen. Jag tror Gud vill resa upp sitt folk i starkare kraft, i mera Guds härlighet och syner och drömmar som vi inte har skådat. Amen! Det är dags för profeten att resa på sig i Sverige och profetiska människor. Jag över mina tjänare och tjänarinnor skall jag de dagarna utgjuta av min ande, och de ska profetera. Vet ni vad Herrens ande vill göra i Sverige? Resa upp ett profetiskt folk som brinner i anden, men som också som kan frambära Herrens ord. Till både grannar, ofrälsta, nyfrälsta, gammelfrälsta. Herren, vi ger dig kunskapens ord, kunskap om någon annan människa som bara Gud vet. Herren, vi låter dig vara profetisk så du kan vara använd av Herren i hans kraft. Och den profetiska dimensionen är viktig av en annan anledning. En annan nådegåva är skilja mellan andarna. Det här behöver vi be om i Sverige. För det är väldigt mycket andar i Sverige som inte är rena. Och det är mycket orent i Guds församling och Guds hus. Någonting är fel i Sverige när vi tillåter synd, kompromiss med Guds ord i Guds hus. Vi behöver be om urskiljning på nytt. Gud vill rensa i sitt hus. Varför är det inte mer andutgjuts i Sverige? Vi har tillåtit synden, smutsen, kompromissen kväva Guds ande. Den heliga ande och andedopet
är födelsen för din kallelse och tjänst i Guds rike. Är du inte andedöpt, har du inte klivit ut i din tjänst och kallelse ännu. Andedopet är födelsen, förlossningen, där du blir lite som en ruskana. Du blir liksom du blir utkastad i ruskanan. Och så kanske det snurrar runt och och så kastas ut i bassängen. Och så föds du i Herrens andes kraft ut i tjänsten. Andedopet är ett dop i kraft och i eld. Utan andedopet är vi kraftlösa. Du behöver andedopet så du kan ha kraften och elden att göra det Herren ber dig att göra. Andedopet är dörröppnaren till visioner, drömmar och syner. Herren ger mig ofta inre syner. Ofta får jag inre flash. Det är som att det bara swishar till. Så ser jag som en bild Herren visar mig. Många andra får drömmar. Andra kommer i hänryckning. Andra får uppleva syner. Herrens ande vill låta dig och mig få leva i den övernaturliga dimensionen i en tid som denna. Andeutgjutelse är inte till bara för tung och tal och lite hopp och hej och tjo och kim och halleluja. Utan det är till för att leva i den övernaturliga dimensionen som Gud vill du ska leva i. Vi behöver mer kraft i Guds församling. Vi behöver mer smörjelse, mer av Guds ande. Och en del av den anden vill Gud låta ge dig visioner, drömmar och syner. Amen. Du kan få en dröm om din arbetsplats. Du kan få en vision om din stad, din by. Johanna fastade och bad vecka ut och vecka in som nygifta. Vi var kallade, det brann i han och mig. Och Herren gav oss en syn, en vision om norra Indien. 2004 flyttade vi från Sävsjö, Sverige. Sålde allt vi hade och ägde. Sa upp vårt jobb som säljare och lärare och flyttade till Indien. Herrens ande hade visat oss en vision. Det blev födelsen på vårt missionsarbete. Som har nått miljontals onådda med evangelium. Åtskilliga tusentals mirakler har skett framför våra ögon. Herrens ande kom över han och mig, gav oss visionen. Den heliga ande och andedopet ger det tungotalet och andens gåvor. Och vi ska bedja om en liten stund att du får bli andedöpt, andefylld och komma i funktion i andens gåvor på nytt. För det bedrövar Guds ande att vi firar gudstjänst utan andens gåvor i funktion. Utan tungotalet i funktion. Utan den profetiska gåvan i funktion. Jag tror varje gudstjänst vill Herrens ande verka. Den heliga ande och andedopet ger oss frimodighet och kraft att vittna om Jesus. Men vänner, innan vi ber tillsammans så måste jag nämna allting som har stoppat andeutgjutelsen i Sverige. Läser du profetboken Joel så talar kapitel 1 om landets misär, nöd och avfälliga och allvarliga läge. Andligt sett är Sverige i en stor misär och nöd just nu. Andligt sett är Sverige ett avfälligt, ljummet land. Där synden florerar. Kompromissen florerar. Avfälligheterna ätit upp stora delar av kristenheten. David Wilkinsons profetia om apati är mer pricksäker än någonsin. Apatin, likgiltigheten, är så utbredd i Sverige idag. Det är sällan man möter Guds folk med gripna hjärtan, med tårar i ögonen.
Men i andra kapitel läser vi om hur Gud kallar folket och profeten Joel till omvändelse. Och vad sker? Andetgjutelsen kommer och landets upprättelse kommer. Innan utgjutelsen av Guds ande kommer bli som Gud har tänkt i Sverige, behöver vi alla ge Gud våra liv på nytt. Vi behöver ha en tid av omvändelse, helgelse, rensning, rannsakelse i Sverige. Och det börjar med Guds folk, Guds församling. Det börjar med prästerna, predikanterna, evangelisterna, profeterna. Det börjar med allt Guds folk. Joel 2:12 säger, men nu säger Herren, vänd om till mig av hela hjärtat. Med fasta gråt och klagan, riv sönder era hjärtan, inte era kläder. Vänd om till Herren er Gud. Gud säger vidare, till nådig och barmhärtig är han, sen till vrede, stor i nåd. Han ångrar det onda, vem vet, kanske vänder han om och ångrar sig och lämnar en välsignelse kvar efter sig till matoffer, drickoffer åt Herren er Gud. Blås i horn på Sion, pålys en helig fasta, lys ut en helig sammankomst. Samla folket, helga församlingen, kalla samman de äldste, samla de små barnen, också den som diar vid bröstet. Må brudgummen komma ut ur sin kammare och bruden ur sitt gemak. Må prästerna, Herrens tjänare, gråta mellan förhuset och altaret och säga, Herre, skona ditt folk. Låt inte din arvedel hånas och bli till en nidvisa bland hedna folken. Varför ska man då säga bland hedna folken, var är nu deras Gud? Då fylldes Herren av nit älskan för sitt land. Han förbarmade sig över sitt folk. Herren svarade och sade till sitt folk, se, jag ska sända er säd och vin och olja så ni blir mättade. Och jag ska inte längre låta hedna folken förakta er. Fienden från norr ska jag driva långt bort från er. Jag ska driva ut honom till ett torrt och öde land. Hans förtrupp till havet och öster. Och hans eftertrupp till havet i väster. Stank ska stiga upp från honom. Ja, vedervärdig lukt ska stiga upp från honom. Till stora ting har han gjort. Frukta inte du land, utan fröjda dig och gläds. Till stora ting har Herren gjort. Frukta inte ni djur och fältet. Till betesmarkerna i öknen. Grönskar och träden bär sin frukt. Fikonträden, vinstockarna ger sin rikedom. Fröjda er ni Sions barn. Var glada i Herren er Gud. Till han har givit er höstregn som i rättfärdighet. Han ska låta rikligt med regn komma ner över er. Både höstregn och vårregn som tidigare. Så ska logarna fyllas med säd. Pressarna föra över med vin och olja. Och jag ska ersätta för det åsgröde som åts upp av gräshopporna och gräsbitarna, av gräsätarna och gräsgnagarna. Den stora här som jag sände ut mot er. Ni ska äta och bli mätta. Ni ska lova Herren i Guds namn. Han som har handlat så underbart med er. Och mitt folk ska aldrig mer komma på skam. Ni ska förstå, jag är mitt i Israel och jag är Herren er Gud och ingen annan. Och mitt folk ska aldrig mer komma på skam. Där ska det ske efter att jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Era gamla män har drömmar. Era unga män ser syner. Också över era tjänare, också över era tjänarinnor ska jag de dagarna utgjuta av min ande. Vad är det Joel får se och höra från Gud? Innan andeutgjutelsen kallar Gud folket till omvändelse. Och jag vill säga till alla som hör min budskap ikväll, vi behöver omvända oss i Sverige på nytt. Jag växte upp i Pingstkyrkan i Sävsjö. Vill inte gå till kyrkan. När jag var 10-16 år gjorde jag uppror. Jag var så långt borta från Gud man kunde komma. Men jag hade en kristen bakgrund. Jag blev 17-18 år gammal, flyttade till USA. Gick på high school, kom hem till Sverige. Trodde på Gud men var avfällig. Jag skulle bli civilingenjör, jag skulle bli rik, jag skulle tjäna pengar, jag skulle göra karriär.
Varför omvände Marcus Blom sig? Varför blev jag en evangelist? Varför blev jag en predikant, en missionär? Varför? Ska jag säga er varför? För jag hörde en Guds man som hette Steve Hill. Han är i himlen hos Jesus. Men jag ska säga er, jag kommer kasta mig om Steve Hill i himlen. Pussa honom, krama honom, tacka honom. Jag kommer jubla med honom, dansa med honom i himlen. För jag ska säga er vänner, i 5 år predikade han i Pensacola. Och ropade, han ropade, omvänd dig, repent, repent. This is the time of the Lord, come to the altar, run to the altar. Kom, spring till altaret, omvänd dig. Och jag blev drabbad med syndanöd. Och jag grät i mitt vardagsrum inför Jesus, framför min tjocka TV jag hade köpt på mitt sommarjobbspengar. Jag stoppade in videokassett efter videokassett. Jag hade lånat dem Pensacola-väckelsen. Jag hade aldrig hört omvändelse predikat i hela mitt liv. Jag hade så mycket synd i mitt liv. Jag levde orent. Och jag hade så mycket saker i mitt liv. Men vet ni vad? Jag omvände mig. Jag grät. Och jag omvände mig. Och jag grät. Och jag blev både fri, befriad. Och lite senare kom Herrens ande över mig. Och jag blev andedöpt. Innan mitt andedop hade jag levt i omvändelse i flera månader. Jag hade ransakat mig. Jag hade gjort allt jag kunde. Herre, jag ger dig mitt liv. Jag omvänder mig. Jag bekänner min synd. Herre, förlåt mig. Rena mig. Befria mig. Herre, gör allt du vill. Utan Steve Hills förkunnelse om omvändelse hade jag aldrig varit den jag är. Sverige behöver en ny tid av omvändelse. Och vi ska bedja alldeles strax. Men du och jag behöver komma tillbaka till omvändelse. Gud är en helig Gud. Och nu kommer jag göra någonting väldigt osvenskt. Men jag fruktar Gud mer än människor. Och du får tycka vad du vill om Marcus Blom. Spelar ingen roll vad du tycker om mig. Jag har dött för länge sedan. Detta korset, det här är inte bara Jesus som dör på. Vi är kallade att dö dagligen med Kristus. Dö från ditt egna. Dö från vad människor tycker om dig. Dö från egna ambitioner. Dö från ditt eget liv. Och leva för Herren. Jag känner Herren manar mig och säger de här sakerna. Hebreerbrevet 12:14 är tydligt. Sträv efter frid med alla och efter helgelse. Utan helgelse kommer ingen se Herren. Varför ser vi inte Herren mer i Sverige? Varför ser vi inte Jesus mer i Sverige? Varför ser vi inte mer av Guds andes verk i Sverige? Varför, varför, varför? För vi har synd i våra liv och synd i våra församlingar. Och jag vill bara nämna saker. Gud vill göra upp med i Sverige. Vi vet om väckelse är. Och vissa säger vi har väckelse i Sverige. Vi har ingen väckelse i Sverige. För sann väckelse är centrerad kring korset. Sann väckelse är djup ånger från synd. Tårar, förkrosselse och omvändelse från synd. Sann väckelse är Guds fruktan och helighet. Där man dör från sig själv och säger ja till Jesus som Herre. Sann väckelse handlar om att vi uppfyller den heliga ande som är både sanning och helig. Helgelse och den heliga andes gåvor och kraft och eld och smörjelse och närvaro är alltid påtagliga i sann väckelse. Sann väckelse är alltid kopplat till omvändelse och andens utgjutande. Falsk väckelse, vad är det för något? Det är mänskligt verk. Inspirerat av världens underhållning. Centrerad kring känslomässig spänning. Själslig tillfredsställelse. Man söker efter upplevelser för egen skull. Ofta med själviska agendor. Välsigna mig Gud. Ge mig mera Gud. Man fokuserar på sig själv och sitt eget jag. Än på Gud som är helig. Man har sken av Guds fruktan. Men man förnekar Guds kraft.
ingen närvaro av den helige ande. Vad har Gud emot Sverige idag? Apatin, likgiltigheten och ljumheten till att börja med. Vi behöver göra upp med den, vänner. Jag säger det i mig. Gud vill att vi ska göra upp med apatin, ljumheten och likgiltigheten i Sverige. Gud vill att vi ska göra upp med religiositeten i Sverige. Där vi har sken av Guds fruktan, men vi förnekar Guds kraft. Vi behöver omvända oss från den här synden. Vi tror vi känner Gud och Guds kraft, men vi gör det inte, vänner. Vi behöver göra upp med förtal och all kritik mot Guds modiga tjänare. Vi känner det som synd. Vi behöver be om förlåtelse och vi behöver förlåta alla människor. Oförlåtelse och bitterhet är en synd som bedrövar Guds ande. Vi behöver omvända oss ikväll och be om förlåtelse. Och förlåta alla de som gjort oss illa. Splittring, upproriskhet är en stor splittring. Det är en stor synd i vårt land. Det finns så mycket splittring i Sverige. En annan synd vi måste göra upp med Sverige, det är all diskussion, argumenterande, ifrågasättande av Guds ord. Jag lämnade Facebook för 4 år sedan, för jag orkar inte med alla svenska kristna som kastar paj på varandra, kastar sand på varandra. Det blir mer hugga varandra än att älska varandra. Sexuell orenhet, perversion, lusta, samboskap, sex utanför äktenskap, homosexualitet är synder som bedrövar Guds ande. När Guds folk i Sverige accepterar homosexualitet så går vi emot vår heliga Gud och vi bedrövar Guds ande. Vi kan inte blanda det smutsiga med det rena. Och sen tro att väckelse ska komma till Sverige. Glöm väckelse i Sverige. Vi måste rena oss, rensa huset. Smatta inte ditt hjärta för synden som väller in i Sverige. Smatta inte ditt hjärta för det som sker. Gud gråter över det som sker i vårt land. Vi behöver be att Gud får rensa ut smutsen. Och det börjar med Guds församling. Guds ord är Guds ord. Och Gud är helig. Vi behöver göra upp med alla falska läror. Falska nådeförkunnelsen. Falsk Gud är god. Lära utan helighet. Man predikar Gud är kärlek men inte omvändelse. Falsk enhetsläran. Den här så kallade synkretismen. Eller bildandet av världsreligionen. Som där alla ska enas med påven och katolska kyrkan. Du måste förstå. Det är ett verk av Satan själv. Påven är en falsk profet som går rakt nu för djävulens ärenden. Nu ber man med imamer. Nu ber han med alla religioner. Förstår ni vad som pågår? Det här ska inte du och jag vara kopplade med. Man predikar på många platser. Himmel utan helvete. Vi behöver göra upp med materialismen. Kärleken till pengar. Kärleken till världen. Religiös kontroll, manipulation, styrande utan Guds ande. Det här bedrövar Guds ande i Sverige. Detta håller väckelsen borta i Sverige. Religiös kontroll, där man ska styra Gud och inte låta Guds ande få verka. Bedröva Guds ande. Brist på Guds fruktan. Man strävar efter att bli omtyckt av människor mer än av Gud. Vänner, vi behöver komma inför Herren som är helig. Väckelse kommer inte bara. Jag tror inte på väckelse i Sverige om inte vi omvänder oss som Bibeln talar. Vet ni att Sverige har löften om väckelse? Jag tror på alla löften. Men utan omvändelse kommer det inte gå.
Varför predikar jag som jag gör? För jag har nöd i mitt hjärta för Sverige. Det smärtar mitt hjärta att se hur Sverige mer och mer blir världsanpassade. Vi anpassar oss efter världen. Vi ska bli lika världen, relevanta med världen, tillåta det världen tillåter. Ta bort trösklarna, säger man. Vi ska inte ta bort några trösklar. Vi ska höja trösklarna. För i Guds hus ska det vara rent och heligt i Jesu namn. Världens ande ska inte vara i Kristi kropp. Ska vi komma inför Herren, då vill jag att vi börjar med att ödmjuka oss. Vi behöver omvända oss. Och du som är präst, predikant, du som är en lärare, du som är en profet, du som är en evangelist, du som är en förkunnare, där hör du vad Joel sa det. Ni som är präster, riv sönder era hjärtan. Och jag vädjar nu till varje gudsman och gudskvinna som förkunnar Herrens ord. Vi behöver riva sönder våra hjärtan inför Gud och gå ner på våra knä och ropa till Gud för en ny andeutgjutelse. För om inte Guds ledare, om inte prästerna, om inte predikanterna, om inte ledarna går före, vad ska då hända med folket, med fåren? Vänner, jag bara önskar vi kunde böja knä där vi sitter. Och så börjar vi med att bara omvänder oss. Och du som är med på TV, jag bara önskar att vi alla omvänder oss nu. Nu bara ber du Herren om förlåtelse. Vad den Herren manar dig. Du behöver inte säga till någon människa. Det är ingen bitkning. Vi bitkar inte oss för varandra. Men det är du och Jesus. Jag önskar att allesammans visar Gud respekt ikväll. Och jag önskar att alla bara böjer sig inför Herren. Och bara ödmjukar sig. Och så ödmjukar vi våra hjärtan nu. Och omvänder oss från alla onda vägar. Har du sårat människor? Har du förtalat? Har du kritiserat? Har du haft kontroll, orenhet, lusta? Är du fången av olika synder? Har du levt i orenhet? Har du gjort olika saker du vet är fel? Har du bedrövat Guds ande? Låt oss bara omvända oss just nu. Herre, vi ödmjukar oss som ditt folk. Herre, vi böjer oss inför dig. Herre, vi säger till dig, förlåt oss all vår synd. Förlåt oss, heligande, att jag bedrövat dig. Förlåt oss, Fader i himlen, om vi har sårat dig, sårat ditt folk, sårat Kristi kropp, sårat varandra. Herre, förlåt oss för smutsen och orenheten. Men nu ber vi, Herre, rena oss, rena Guds församling. Förlåt oss att vi har kompromissat med ditt ord. Förlåt oss att vi har talat illa om Israel. Förlåt oss om vi har talat illa om Guds tjänare. Fader, förlåt oss om vi har kritiserat, talat illa om varandra. Förlåt oss alla förtal och kritik och alla splittring. Kom med försoning och helande. Kom med helande till Guds församling. Rena din församling. Herre, jag ber att du skulle rensa ut alla avgudar i Guds församling. Rensa ut all smuts i församlingen. Rensa ut allt som inte behagar dig, Fader. Herre, jag tackar dig för en ny tid av rening. Kommer en ny reningsvåg i Sverige. Kommer en ny helgelsevåg i Sverige. Herre, jag ber att du skulle komma med syndanöd i Sverige på nytt. Herre, kom med syndanöd. Och börja med oss ikväll. Herre, börja med oss ikväll. Ge oss syndanöd. Ge oss Guds fruktan. Herre, jag ber att du ger oss sann Guds fruktan ikväll. Ge oss sann Guds fruktan ikväll. Herre, jag tackar dig för varje syster och broder ikväll. Att du ger oss sann Guds fruktan. Skapa oss ett rent hjärta, Herre. Skapa oss ett rent hjärta, Herre. Herre, jag tackar dig att du vill komma med en ny andeutgjutelse. Men det börjar med omvändelse. Det börjar med rannsakan. Det börjar med helgelse. Det börjar med rening och befrielse från synd. Befrielse från världen. Så nu ber jag, Herre, befria oss från världen. Befria oss från smutsen. Befria oss från synden, Herre. Ta bort all orenhet i våra tankar. Befria oss från lusta, orenhet. Befria oss från allting som är perverst. Allt som är kompromiss med ditt ord. Herre, rena ditt folk.
Hela oss, Herre. Herre, jag tackar dig för din nåd. Herre, jag tackar dig för din kärlek. Herre, nu bara går vi i gapet för Sverige. Herre, vi ställer oss i gapet för Sverige. Sänd din andes vind på nytt över Sverige. Herre, utgjut din ande över Sverige på nytt. Herre, jag tackar dig att du vill göra något nytt i Sverige. Herre, vi ber för Sverige från norr till söder, från Treriksröset till Smygehuk, från Göteborg till Stockholm. Utgjut din ande över Sverige på nytt, Herre. Herre, låt det bli som på pingstdagen. Tungor av eld kom över din församling. Och de blev alla fyllda med den heliga ande. Och de predikade frimodigt evangelium. Herre, jag tackar dig att du kommer inte låta Satan vinna slaget. Nej, Herre, jag prisar dig att du är herrarnas herre. Du är segraren, du är vinnaren och du vill resa upp din församling i kraften, i härligheten och i smörjelsen. Och nu ber jag, Fader, för allesammans här ikväll och alla ni som är med på TV, fyll oss med den heligandes eld. Helige ande, kom över oss just nu. Herre, smörj oss nu. Herre, döp oss nu i den helige ande. Där du sitter, där du står just nu. Bara be den helige ande fylla dig. Bara be den helige ande smörja dig.